Boom. Vad fan? Hallå? Var? Kom fort. Vad är du? Jag kommer. Åh, hon rampade då! Hon har dött. Det var det jävligaste! Hallå? Hej. Kan du komma eller? Ja. Ja, kom då. Det var det jävligaste! Vilken tur, vilken tur. Det var jävligt. Hon är du då. Oj då. Det var inte så bra du. Kolla, det ligger en halvväten kurve. Den tar vi till analys. Men kolla det! Han har lura på sig! Han springer i väg! Han var rolig! Vad har hänt? Vad är det? Han dödade! Det känns inte här. Jag ser död ut! Bra! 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 Vi kanske går tillbaka och hämtar målvapnet. Thank you.
Vad är motvart? Vad är kroppar då? Jag låg ju här. Åh, jävlar, har vi satt en del då? Jag glömde kropparna.